Hej, du vet väl om att om du anmäler dig till TechDays innan den 31 december så har vi ett erbjudande för dig, en Early Bird som det heter. Du får ett prisavdrag på anmälningsavgiften. Så passa på att ta chansen och anmäl dig nu till TechDays i Örebro 2012 den 24-26 april.